Vi är hos Louise och Göran i Borås. De har renoverat nedervåningen på sin villa i absoluta toppskick. Men på övervåningen där Görans två döttrar sover ser det helt bedrövligt ut. Alla pengar har tagit slut. Och till råga på allt så har Louise också åkt på ett diskbrock. Nere i källaren hittar jag två helt nya sängar som bara står där istället för att ta upp dem så ungarna kan sova i dem. Alltså, för mig är det en sån enorm gåta. Mm. Alltså, barnen har sovit liksom i ett råtthål i ett år. Ja. Där uppe på vinden. Mm. Och så kommer de här grejerna från en lägenhet i Kalmar som ni är tvungna att sälja. Mm. Varför ställer man ner dem här? Det var nog panik från oss. Vi var tvungna att stuva in dem. Det är väl ännu enklare att ställa in dem i tv-rummet? Ja, jo, det är det väl. Faktiskt. Vad är det som gör att du inte ser det här? Vad är det som gör att du inte ser var tjejerna sover? Jag har inget försvar. Jag kan inte säga varför eller inte. Eller... Nej, det har inte blivit av. Ja, men... Ja, jag vet. Och när du säger det så låter det så himla logiskt och självklart. Alltså, tjejerna sover i ett råtthål, om jag ska vara helt ärlig. Mm. Ni går ner och lägger er på Grand Hotel när ni har sagt godnatt till dem. Mm. De har sovit där uppe i ett år. Ja. Alltså, kartongerna har det bättre än barnen. Det var aldrig våra mening att de skulle vara kvar där uppe. Och då är inte det som våra mening att de skulle... Det blev bara så. Det är ingen ursäkt, men... Men varför står det inte här uppe? Varför står det inte här inne? Men jag hör vad du säger. Vi hade ju en plan. Men sen fick det ju... Eller ja, vart det ju stopp förra sommaren. Den här jävla planen är ju problemet. Mm.